Välkommen till ett nytt YouTube-avsnitt med Drömjakten. Ja, och idag så ska vi testa... Vad ska vi testa idag? Jo, vi ska testa TikTok-trender. Ja, och det här är jag så taggad på. Jag också. För vår kanal handlar ju om att testa olika grejer. Allt från Stockholms bästa bransch till att testa upplevelser. Och idag ska vi testa TikTok-trender. Ja, och det finns en som jag har velat prova i flera år. Det här är fortfarande trendigt och har varit väldigt stort. Jag har faktiskt gjort det en gång förut och det var så roligt. Men det är flera år sedan. Det behöver lite rekvisita för att göra den här. Tortilla challenge! Och hur gör man den då? Ja, det är ju så här. Ja, ni som inte har sett den här. Det är att man ska ha vatten i munnen. Alltså jättemycket vatten. Det ska vara som en sorts sprutar ut. Exakt. Och så ska man egentligen köra en enkel klassisk tävling i sten, sax, påse. Medan man har vatten i munnen. Ja. Ja, det här är också en viktig. Kör man sten, sax, påse eller kör man sten, sax, påse? För, hur är du? Måste tänka. Det börjar bra. Sten, sax, påse. Så är det. Ja, på påse, eller hur? Ja, men varför Det är ska som påse. Ja. Det är ju jättelångt. Nej. Påse, okej. Är ni med oss? Eller inte? Kommentera. Exakt. Men det här ska bli så kul. Ja. Och vad händer om man vinner / förlorar då? Om man förlorar, då är det bara att blunda. För då ska man få en liten smäll. En liten snärt. Exakt. Så att det är bara först till ett egentligen. Eller den som först vinner. Ja, men grejen är att det kommer ju bli lite blött på golvet tror jag. Vi kör. Får jag vilja torka? Ja. Det är väl inte mer så, tänker jag. Men sen får man inte ta i för mycket. För att då kan tortillan gå sönder. Så jag trodde jag skulle säga något annat. Det är när man provar och ser liksom, vart går gränsen. Hur får jag slå? Du är ju tjej liksom. Vadå hur hårt får jag slå? Är det skillnad på att du är kille eller? Alltså generellt sett så får ju inte killar slå tjejer. Men Tjejer får ju inte slå killar heller. Nej. Men det är lite mer känsligt kanske om en kille slår en tjej än en kille. Det låter konstigt. Förstår du vad jag menar? Nej men du fattar väl det. Hur ska man säga det? Jag vet inte. Eller ska jag bara damma på? Som att det inte finns någon morgondag. Jaha, men vi har ju kört thaiboxning tillsammans. Ja det är sagt. Jag vet ju att du kan ta lite smällar. Bättre än vad jag kan. Jag får vara försiktig med att inte ha näven bakom. För det får man ju också tänka på. Det får man inte. Man ska hålla och sen ska man snärta liksom. Ja det ska liksom bli en... Nej, inte så här. Alltså jag är så taggad på den här. Jag också. Jag har aldrig testat den. Alltså jag undrar, har ni gjort den? Kommentera och tagga någon som ni vill göra den med. För det här tror jag är riktigt roligt. Alltså tänk dig en kväll, en sen kväll. Ja, tacokväll så spårar du vet, det blir sen, man sitter och garvar lite övertrött. Så kör man det här. Det krävs ju inte så mycket. Vatten och ett tortillabröd liksom. Exakt. Men då på tal om tacokväll, tacos är så gott. Det är min favoritmat typ. Är det? Och jag använder också tacos, själva ordet, till en annan grej. Vadå? Fan jag vet inte om jag ska berätta det här Jo, egentligen. nu har du sagt A, du måste säga B. Eller vadå? Ja, alltså tacos är något man alltid kan börja diskutera i alla situationer egentligen. Det är så enkelt att slänga in det. Så att jag och mina vänner har det som safety word. Va? Alltså kodord? Typ? Ja. Om du hamnar i någon situation du vill ut? Ja, safety word kan ju vara olika saker, men det här är exakt det du säger. Utan det är ju liksom, om jag tänkte typ att du går ut på krogen eller någonting. Och du hamnar i en dialog med någon som säger du kommer inte därifrån, men du vill därifrån. Ja, de håller kvar. De känner inte av det här, it's time to go. Nej, lite så. Och det kan vara en tjej som står och raggar på en polare och den bara, Simon, ska vi käka tacos sen eller ska vi göra det här? Då vet man så här, okej, han vill inte vara där, nu ska jag hjälpa honom därifrån. Och det är ganska enkelt för det är liksom, det går alltid att väva in på olika sätt. Det är så smart. Jag vet. Alltså safety word alltså. Jag Det- har nog inget sånt. Jag var ju iväg nu nyligen. Man hör det på din röst. Ja. Han är inte förkyld, han har bara Tappat rösten. på grund av fest. Hög musik. Hög musik. Jag har dåliga stämband, det vet du. Det är sant. Så att jag ofta när det är hög musik runt så tappar jag den väldigt lätt. Men då var det faktiskt en
tjej som var väldigt liksom På. glad i mig så att säga. Jaha. Och det är väl kul att få en komplimang, men det här liksom började gå överstyr. Så jag då började ropa till min andra kompis så här bara: Johanna, tacos! Liksom, för då vet hon att okej, nu måste jag rädda Simon. Och då tar den här tjejen tag, för det var liksom innan vi skulle på den här festivalen. Det här var liksom på förfesten. Och de bor ju, det var en granne liksom, så hon bara: tacos? Nej, du, jag har pizza hos mig. Kommer och försöker dra med mig. Ja, jag vet inte om jag ska berätta det, men nu gjorde jag det. Nu vet alla ditt safety word. Det var inget bra, får byta. Det är korvstroganoff nu. Eller pizza kanske. Det får ju du köra. Ja, jag kan Men köra pizza. Känner inte du att du kan behöva kodord ibland? Alltså ibland, alltså jag är ganska ny med det här med att vara ute bland folk. Oj vad det... Alltså jag träffar ju jättemycket människor i mitt jobb, men att liksom gå ut i Du har inte varit ute mycket. Nej, jag har inte varit ute mycket. Men jag har ju märkt att just när man är ute och folk kanske är lite påverkade, då är det som att de inte har några gränser. Alltså, fingertoppkänslan kan ju försvinna hos många. Och jag gillar inte riktigt det, för att jag dricker ju inte så mycket om jag väl dricker. Nej, för att du har ju ändå sagt så här, du har lärt dig att dricka. Det är ju inte att du råkragen, det är ju att du gillar att gå ut och socialisera dig och ta ett glas vin oftast. Exakt. Liksom. Det är ju inte att du råkrökar. Nej, det har jag faktiskt aldrig gjort. Jag har ju till exempel aldrig sett dig riktigt onykter till exempel. Vi har inte kört en hel utekväll, men vi har ändå varit ute och käkat och druckit lite drinkar och så liksom. Men det tycker jag är jättetrevligt. Och då kan jag lika gärna dricka alkoholfria drinkar också. Men det här när folk blir för berusade och de känner inte, de står ju så här nära. Man bara alltså... Och lite dusch. Ja, personal distance. Eller när de verkligen känner av att det finns inget mer här nu. Men vad gör du då? Och speciellt om du känner att den inte är så här, om du bara, det var kul att träffa dig och du vet, du vill ändå liksom signalera att du ska vidare, men den är, vad den gör du? är svår. Alltså vad gör man? Jag kanske behöver lite datingtips. Skrik pizza. Det var det där för gång. Pizza! Men ja, okej. Men har du, det funkade ju inte för dig till exempel. Nej, inte på henne. Nej. Hon var med en segrackare. Men annars brukar det funka. Ja. Jag menar som en vän kommer, du måste hälsa på mina vänner här, eller kommer vi gå till toan, eller det är ju det de ofta gör för att de vet att du är i en situation du vill bort från. Ja, smart. Du försöker. Safety word. Tips från coachen. Okej, men ska vi köra här nu? Ja! Tack för att du delade om din festhelg. Det bjuder jag på. Det måste man göra ibland. Ja. Okej, men jag är så taggad på det här, för vi har ju inte gjort det här. Nej. Och det kan som sagt bli blött på golvet, men det är ju bara vatten. Och egentligen är det väl också, man får väl egentligen inte prata va? Man ska väl egentligen vara väldigt tyst och bara köra och hålla masken. Så man inte skrattar, för då kommer det spruta. Det här kommer spåra ur. Okej, men vi kör. Vatten. Ja, ta det lugnt. Jag måste liksom ladda upp lite. Jag pratar, vad är det där? Men vad gör man? Okej, en seriös fråga. Alltså, har du vatten i munnen? Nej. Alltså, om vi säger att jag håller på att tappa det. Ska jag försöka kolla bort då, eller vad? Nej, vi måste ju kolla varandra i ögonen. Det är det som är det jobbiga. Okej. För att även om jag slår dig så kanske jag börjar spruta för att jag inte skrattar åt din reaktion. Alltså det här är så roliga grejer. Okej, let's go. Skål. Mycket. Ja, mer än du tror. Förlåt. Jag kommer inte klara av det här. Tack. Förlåt. Nej, men det är någonting med att fylla munnen med vätska och försöka hålla sig för skratt. Det tog liksom en sekund. Men jag vet inte om jag kommer klara det här. Det här var svårare. Det här kommer inte gå. Alltså nu har vi inte druckit, på tal om att dricka. Man kan ju tro det. Jag drack ju te. Ja, te. Jag tycker det här är jättesvårt. Jag är redan nu, det här... Jag ställer mig här. Ska vi hämta en
Jag har den här. Vänta. Jag tar av strumporna. Ska man det? Jag vet inte. Det här kommer spåra ut totalt. Det här blir en egen video. Mitt hjärta. Okej. Vi kör direkt då. Så du får ställa glaset här då. Nu har jag stenkoll. Nu. Okej. Och jag känns sten, sax, påse med den. 2, 3. Kolla! Ja, så det är det vi kör. Varför sprutar du rakt på mig? Du hade ju kunnat vända dig. Jag gjorde ju det! Kolla på mitt kön! Tjuligt! Elin, på riktigt, det här kommer inte... Varför kan vi inte hålla oss? Skärpning. Förlåt! Du är så där badat. Oj, förlåt. Det var vatten. Maria, jag köksluckan. Nej, alltså det här var faktiskt svårare. Alltså jag förstod att jag skulle ha svårt att hålla mig, men... Men så har ni gjort det här? Jag undrar, hände det här er också? Det hände inte sist jag gjorde det här, kan jag säga. Men det... Det är inte ens kommit till sten, sax, påse. Ja, men nu kände jag trodde jag hade kontroll. Jag måste hitta ett sätt att komma ner i varv. Ja, okej. Nu ska vi göra lite yoga här. Va? Andningsövningar. Nej, det kommer bara bli väldigt trött. Alltså det är vatten överallt. Ja. Okej. Okej, vi skyndar. Jag vet inte ifall det är bättre. Jag skyndar. Oj, men kolla hur jag ser. Ja, jag vet. Det är inte lättare att hålla mig när jag ser att du är så blöt. Okej, vänta. Jag kan inte kolla på dig. Vänta, jag är inte där än. Okej. Om vi blundar, är det bättre? Jag vet inte. Okej. Kommer bara. Alltså kolla på det här. Nej, men så, Jag menar, det är vatten jag hämtar en större överallt. handduk. Vatten här. Oj, det är vatten överallt. Ja, gör tortilla challenge. Vänta. Du bara, jag vill göra det här. Nej, alltså jag vet inte vad fan det kommer bara. Oj. Det här kommer, alltså jag är rädd att det inte kommer gå. Alltså, Jo, Anton. Fokus. Jag Alltså, tänkte såhär, om du går in i badrummet och fyller munnen så kommer du ut när du är jag måste ha med strumporna för de plaskblöta. Alltså vi hinner 5 stycken utmaningar. Wow. Vår plan var ju att hinna med 5. Har jag för mycket i? För mig blir det, du vet, börjar jag flina lite så blir det liksom bara, det blir nästan buktryck. Det är bara så här Ta verkligen. lite mindre, men mickarna kommer jag ihåg. Tål de vatten? Men lite tror jag. Ja. Okej, lite mindre. Lite mindre vatten och så kör vi. Jag såg lyckan i dina ögon. Jäklar.
god. Förlåt. Alltså nu är det faktiskt inte bara Elin. Det ser ut som vi har duschat. En gång till eller? Ska vi köra En till. en till? För att det känns som att vi... Det kommer snart bli läcka ner vatten till grannen. Vattenskada. Alltså det här var det sjukaste. Alltså min har gått sönder. Vill du ha en ny? Ja, jag vill ha en ny. Ja, min klarar sig Okej. faktiskt. Okej. Jag har börjat värmt upp den nu liksom, så det är bra snett tror jag. Du, det här var väldigt kul. Ja, det- Alltså vi måste göra det. Nästa tacokväll. Och tagga oss för det här, jag vill fan se. Jag vill se. Ja, tagga på Instagram. Ja. Break it and you'll make it och Simon.Lindström. Stroms. Ja, bra. Mm. Alltså Simon. Kolla hur jag ser ut. Hur är mitt smink? Fint. Åh, det här var det roligaste jag hört på länge. Alltså du fick snälla 2 gånger. Vad bra telefon också. Jag kommer vara blå imorgon. Jag höll faktiskt inte tillbaka så. Oj, det var så kul. Herregud vad roligt. Jag har fan inte skrattat sådär på ett tag. Nej, det var länge sedan. Det var typ när jag såg dig i luftballongen. Då var det skadeglädje. Den här. Jag såg lite likadan ut. Det är faktiskt sant. Fast utan vatten i mun. Åh herregud. Ja, det var så kul. Det här. Åh, Det här var faktiskt... Ja, vi kommer inte kunna toppa det där. nej. Alltså mina ögon. Jag ser ingenting. Det var tortilla challenge som du har drömt om så många år att få göra. Och jag är så nöjd. Ja. Vad ska man säga? Den gjorde mig inte besviken. Nej. Alltså ser du, lyckan i dina ögon när du vann första gången. Så bara jävlar. Ja, men man har ju alltid... Ja, men man har ju sett så många på de här klippen. Och bara få till en sån här god snäck liksom. Ja, det fick du verkligen. Gånger 2. Jag känner mig nöjd faktiskt över den. Men du också. Tycker jag också är ganska bra. Kändes det bra eller? Det kändes kul. Eller Det blir kändes det... kul. Men ärligt, har ni inte provat den här så Nej. gör den. För det var nog den... Ja, det var kul alltså. Ja, men en av de enklaste utmaningarna man kan göra. Ja. Väldigt rolig. Alla äter väl tacos på fredagar i Sverige, Ja. typ. I alla fall. 5 av 5 tacos. Nu har vi torkat golvet. Ja, så gott det går. Ja, men inte oss själva. Alltså, det ser ut som jag vet inte vad. Alltså, jag har inte skrattat så här länge på... Det var så kul. Men varför skrattar man så mycket? För att det är förbjudet. Du får absolut inte skratta, det är ju då man skrattar. Du vet, Ja. det är ju de situationerna. Typ såhär, tänk dig, du är på en yoga-retreat och du får absolut inte skratta, det är klart du börjar skratta. Vet du vad det här påminner mig om? Nej. Lite som när man var liten och var i skolan, typ i klassen. Du vet, man kollar på sin bästis bakom och den typ fular sig med någon grimas, du vet, och man bara bryter ihop typ. Ja. Typ det typen av garv fick jag. Nej, det var så roligt. Det var Men jättekul. nu ska vi förhoppningsvis skratta ännu mer då. Mm. För nu är det dags för nästa TikTok-trend. Och den här har jag sett och faktiskt provat. Det här är ju man ska ju ha någonting kladdigt framför sig. Och vi hade ingen bakelse hemma. Så att vi tog kvarg. Träningsmänniskor va? Vi säger, det lät som att jag bor där. Välkommen hem. Simon hade ingenting hemma. Mer än kvarg. Jag var Så, kopplist. så grejen är att det som sägs är ju att det bara är tjejer som klarar av den här utmaningen. Så det ska vi prova. Så du menar att det är förmodligen jag som kommer få smaka av det här och inte du? Du var ju lite hungrig. Vilken schysst utmaning. Ja. Men det blir kul. Jag har sett den här på videos. Ja, men du har inte provat den? Nej, och det är ju precis som du säger. Att om någon anledning så klarar ju tjejer det här.
ofta. Men inte killar. Ja. Så, grejen är egentligen att man ska stå på alla 4. Du får inte ta hjälp av den där kanten. Nej, Så gå fram lite. Sen, nu när vi står här på alla 4 så går vi ner på armbågarna. Typ så då. Och du, de här brallorna så tajt. Ja, men du ska ändå. Så sätter du händerna på tyngden. Så. Det här kommer inte sluta bra för mig. Så tar du händerna under hakan. Vad sa du nu? Här. Ja. Och nu. Ni fattar vad som kommer hända nu va? Jag vet inte. Så nu är grejen att du ska lägga en hand. Du måste vara kvar här framme. Lägga en hand där. Vart då? På svanken. Och sen, Nu? Ja, och sen en hand där. Alltså båda händerna ska upp dit. Jag kan börja. Men jag kommer ju få tänderna i kanten nu där nere där så. Ska de vara där? Helt där borta. En så. Ja, Nu då? andra också. Men det går ju inte. Vänta, vadå? Bak till svanken? Får jag inte liksom trycka bak rumpan? Nej. Kom igen. Kom igen. Jag vill inte. Alltså varför gör vi det här? Varför gör vi det här? Jag har hela näsan. Nej, det är ju helt fysiskt omöjligt. Varför är det? Så här, du står ju här, det är tyngdpunkten. Allt handlar om tyngdpunkten. Så du ska lägga där och så där. Och så ska du vara kvar. Varför skillnad vår tyngdpunkt menar du? Alltså de säger ju att generellt sett så har ju män större överkropp än kvinnor. Alltså stor överkropp, lite mindre rumpa kanske och ben. Och då har man ju en högre tyngdpunkt. Alltså man är ju tyngre här. Så du har ju mer att bära upp. Kvinnor generellt sett har ofta större höfter. Och kanske lite mer rumpa. Då är tyngdpunkten lägre och då har man mer tyngdpunkt här bak. Det är därför som man kan då gå upp här. Ja, men jag tänker att snorren borde ju väga upp lite. Fan. Men grejen är att jag har också svårt med den här för att jag har ganska bred överkropp. Så att jag får kämpa. Du såg ju. Åh fan ja. Nästan. Ja. Men jag undrar, kommentera om ni har gjort den här och om du versus din man eller syster, bror klarar av det. Nu går jag och tvättar ansiktet. Var det kul? Ja, jätte. Nej, men det var faktiskt kul att prova. Ja. Alltså, jag har i min näsa. Det är Simons ansikte. Det var lite kul. Då är det dags för sista utmaningen då. Och du har inte berättat till mig vad det här är än. Nej, alltså jag har ju sett den här. Och kanske så att jag har provat. För jag hade en period för flera år sedan när jag provade alla TikTok-trender. Alltså det var så roligt. Men den här är ganska rolig. Har du fått någon lapdance någon gång? Va? Ska vi lapdance? Det är en utmaning. För du måste dra upp mig. Jag kommer ligga på golvet. Och så ska du dra upp mig så att jag hamnar i ditt knä. Det låter sjukt. Nej, det har jag inte gjort förut. Men vi låter oss prova. Okej, så jag kommer helt enkelt ligga här och hålla i stolens ben. Ja. Och sen ska jag göra som en bak och skulle byta upp i ditt knä. Och då skulle du hjälpa mig så jag hamnar i ditt knä. Jaha, så det hamnar så. Men då blir det ju med ryggen emot då, eller hur? Och så? Ja. Ja, precis. Då hamnar du med, exakt. Exakt. Och då tar jag typ lår eller svank eller något sånt där. Ja. Men ska jag hålla så då, smalt så du kommer runt? Men jag ska ju... Ja, precis. Och då är jag där. Okej, ja. Exakt. Okej. Ska jag sitta ganska långt ut på stolen? Jag vet inte vad som är lättast. Ramla inte bara. Nej. Okej, ska vi prova då? Ja. Okej, 1, 2, 3. Så jävlar vad hopp! Fast jag undrar vad fan jag vill nästan ta på brösten och kasta upp dig. För här... Vilken jävla räck! Vem gjorde ryck? Du! Gjorde jag? Jo! Titta! Vi Men klarar nu- det! Gjorde vi det? Va? Ja, jag kom ju upp. Eller vadå? Gjorde du inte? Jo, men ska du inte upp hela, eller vart ska man stanna? Jag ska ju hamna upp knä. Så jag ska ju hamna här. Där är ju en klar. I och för sig, men det kändes inte som du var, eller vart var dina ben? Kom du runt med benen? Vi kan prova igen.
Shit, Ja. vilket flyg! Vänta, ja men precis. Ska jag ta liksom... Så fokuserad. Okej. Ja men jag är klar. Okej, 1, 2, 3. Wow! Där, nu klarar vi det. Shit vad Nu snyggt! klarar vi den. Wow! Vad starkt det är. Tack. Det hade inga Det problem. var ju mer smidigt tyckte jag. Ja, Väldigt bra eller? Ja, men jag måste nästan byta. De här kommer spricka alltså. Alltså jag är ju också Så lång. lång! Hur fan ska jag kommer inte ens... Du höll så. Ja. Oj. Alltså jag känner bara jag lägger mig att så här, det här blir... Det här blir akta vad du slår i där. Jaha, var du nära där bak? Nej, det tror jag inte. Jag ska hoppa fram lite då. Känner du? Ja, men okej. Nu tar upp benen i luften. Så. Och sen runt. Ja, men jag vill ha lite fart tror jag när jag kör den. Okej, är du med eller? Jag vill inte att du ska stå i fötterna i kylskåpet. Nej då. Okej. Var låg du? Så? Jag vet inte. Alltså emellan. Du måste ju emellan mina ben liksom. För att, och du utanför. Ja, fattar. Vi får. Let's go. Ett. Oj! Ändå! Du är så himla Såg du den eller? Jag är överraskad. snyggt! Jag tycker att du fick ihop det. Ja, det var chocken som gjorde det. Ja. Grymt! Alltså jag är riktigt imponerad. Ja, jag med. Du klarade det. Den var kul. Den var roligare än vad jag trodde. Mm. Det var nog för att jag klarade den. Annars hade det varit lite Mm. kul. Men ärligt, ni som har kollat nu. Kan inte ni kommentera och ranka i vilken ordning ni tyckte de här utmaningarna som var roligast? Ah. Vilken tyckte du? Nej men alltså tortyrkalle. Alltså jag kommer aldrig glömma Simons uttryck när han bara... Alltså vi hade inte ens börjat och det bara sprutar. Ja, men det är någonting i mig som triggar. Och sen är det tror jag när man har en extra klunk vatten. Mm. Det blir så lätt att det bara... För du har liksom ingen marginal att hålla dig på. Har du mindre, du kan ändå fast du skrattar liksom få ut lite ljud. Men har du för mycket vatten så... Åh herregud. Nej det var så roligt. Mm. Men... Kommentera som sagt vilken ni gillade mest. Och Ja. om ni har provat någon sån här av dem vi har gjort. Eller om ni ska. Ja och snälla tagga oss på Instagram om ni gör någon av de här utmaningarna. Ja. För att jag vill skratta med er. Ja. Ja. För det här var så kul att göra så att nu när man har gjort det också så känner jag verkligen att så här, man kommer skratta med alla andra som har gjort det också ännu mer. Ja. Och som sagt, vill ni att vi ska göra fler TikTok-trender eller andra utmaningar, skicka dem till oss för att jag vill i alla fall fortsätta göra utmaningar. Mm. Alltså det har varit så kul idag. Ja. Alltså det har varit så roligt avsnitt att filma. Ja. Jag har verkligen haft så kul idag Ja, och alltså jag älskar att få göra det här på YouTube ihop med dig Ja, och samma. testa massa saker och Så kul. uppleva. Högt och lågt liksom. Bara för ett tag så stod vi och flög luftballong. Ja. Nu står vi och spottar på vatten På varandra. Och nästa vecka ska vi göra någonting sjukt också. Ja, Alltså jag är så taggad på det. så det händer grejer hela tiden. Och det är faktiskt tack vare er. Mm, Ja. exakt, så vi är så tacksamma att ni som kollar och att ni som kommenterar. Så prenumerera, kommentera, likea allt ni kan för att det gör så mycket för oss och hjälper oss att kunna fortsätta göra det här tillsammans. Exakt, det är det som gör att vi kan göra Mm. det här tillsammans med er. Så ja, dags för ett nytt avsnitt nästa vecka. Ja. Så det vill ni inte missa. Nej. Så vi ses då. Prenumerera så hörs vi. Hejdå! Kram på er.